Det är jag igen, Kim. Jag har som inget bra intro direkt. Ja. Nu är det Disney-vecka, så basically det som hände då var att jag sa till Kevin att ja, men jag kan vara med på Disney-veckan. Oj, det går bra. Han bara, perfekt. Och vet ni vad han säger då? Jag har det här spelet på SNES. Jag menar, i verkliga livet. Vad cool jag är. Och jag är så tyst. Annars gör jag inte det här. Jag ryter åt dig. Oh, jävlar. Jag dog nästan där. Jag typ halvkört det här en gång för att se hur det funkar. Och det tycks vara så att jag förstår ännu inte hur det funkar. Oj, gud. Men varför? Det gick ju inte så bra. Nej. Dog jag nu? Ja, jag dog nu, ja. Vad tragisk scen. Det kunde ha varit filmen. Det hade ju varit 3 minuter lång. Vad heter hans farsa? Rafael. Oj. Nej. Nej, men, va? Kan jag hoppa på den där? Va? Varför sprängs de? Varför hoppar jag ner? Oj. Oh, jävlar, jag blir skiträdd. Nej, men, varför gör den så här? Vad är det här? Getting over it, eller vadå? Okej, nu kanske. Jag tror jag förstår mig på det här nu. Ha. Nej, jag förstår mig inte på det. Kolla benen. Det är ju som i filmen när han bara... Tror jag. Eller tänker på björnbröderna nu. Men alltså gud förbannat. Varför går du inte? Vad är det här? Gud förbenat. Continue. Jajamän, det ska vi. The king has returned. Nej. Jag har varit här hela tiden. Är det meningen att man ska förstå sig på det här eller? Om jag ska vara ärlig så var det här krångligt. Oh! Va? Nej. Jag sitter säkert där hemma och skriker ut i dataskärmen. Vad gör du? Och det simpla svaret är det helt enkelt. Jag vet inte. Det här är ju lika upp och ner som Sveriges... Kom på något bra skämt. Sveriges skattmyndigheter. Va? Herregud. Jag blir allvarligt svettig av det här. För att jag blir så... less. Nu kommer vi klara. Nu dog vi nästa för jag såg han inte. Va? Jag kommer inte ens igenom den första. Nivån. King vagina, king with a vagina. Martin Timon. Inredning och utredning. Det är som att vara inne på flashback och försöka faktiskt förstå sig på hur folk tänker det. Det är som att gå ut på gatan och fråga sig själv, varför lever jag? Det går ont. Och satan också. Nu. Det. Så det stör mig att de exploderar för liksom. Det är ju bara fuskigt. Jag vill också explodera. Ja. Ska jag hit? Jag vet inte vart jag är på väg. Okej. Oj, varför dödar han mig? Va? Varför, vad händer? Varför händer det? Var är jag? Vem är jag? Hallå? Okej, nu ska vi klona. Okej, hur skulle jag kunna komma undan det där? Alltså, jag har ju inget val! Jag är bara lite lejon. Jaha. Fuskar jag nu, eller? Jag lyckades. Everything the light touches is our kingdom. Oj, bugtoss. Vad fan? Jag kan inte vänta tills jag blir kung. Där dog jag. Det här är kung Carl Gustav när han tittar på Silvias butt. Oj. Men vad fan gör du? Men... Nu får det räcka. Fredan, tack så mycket. Hej då. Vi ger det ett till försök. Då är vi tillbaka här igen också. Goddamn. Men vad fan? Jag glömde bort hur man hoppar. Varför får jag frame drops? Varför får jag frame drops på ett spel ifrån 1935? Men vad fan? Varför hoppar du inte? Hallå. Är du seg i huvudet? Nej där. Nej, satan. Okay. Där har vi one appen. Fräsigt. Så nu har vi hela 3 försök på oss igen. Lyckas inte jag på det, då är jag ju Då är det någonting fel på mig. Han nå ment. Så hoppar man ner och så har man vunnit. Man får som inte ta det helt i sin egen takt heller. Utan det är lite... Va? Va? Jag var ju på den. En replay på det där. Disney tar i ärslet. Okej. Oh, herregud. Men det går ju inte. Jaha, självmord. Nu kör vi.
över där. Ja, oh, där förlorar vi. Kom igen. Nej, ja, men vet du vad? Nu. Kevin, fuck you. Fuck you, Kevin. Allt är ditt fel till att du gjorde det här. Kolla hur besviken han är. Zooma in på hans besvikna ansikte. Ja, varsågod. Nu räcker det. Jag tycker aldrig mer spela Disney-spel i hela mitt liv. Om det inte är Björnbröderna. Hej då!